Välkomna på sommargudstjänst, idag från Frälsningsarmén. Och idag den 15 augusti så har vi tema tro och liv. Och vi har pastor från Elim, Erik Hallåsen med oss som ska tala över det. Och jag vill läsa ifrån Lukas evangeliets 18 kapitel, verserna 9-14. Till några som litade på att de själva var rättfärdiga och som såg ner på alla andra riktade denna liknelse. Två män gick upp till templet för att be. Den ena var farisé, den andra tullindrivare. Farisén ställde sig och bad för sig själv: jag tackar dig Gud för att jag inte är som andra människor, tjuvar och bedragare och horkarar, eller som tullindrivaren där. Jag fastar två gånger i veckan. Jag lämnar tionde på allt jag köper. Men tullindrivaren stod avsides och vågade inte ens lyfta blicken mot himlen, utan slog med händerna mot bröstet och sa: Gud, var nådig mot mig syndare. Jag säger er, det var han som gick hem rättfärdig snarare än den andra. Till den som upphöjer sig ska bli förödmjukad, och den som ödmjukar sig ska bli upphöjd. Nu stod inte Jesus ut längre. Nu hade han lyssnat tillräckligt på dem som såg ner på de flesta andra. Han tog ett steg fram, fick deras uppmärksamhet, och så började han tala. Jesus berättade om två personer som gick till templet för att be. Och folket som lyssnade på Jesus, de kände igen scenen. Bönen och sången ifrån Saltarsalmerna, de pågick i en ständigt pågående rytm varje dag. Men snart blev Jesus berättelse lite svårare att ta in. För nu presenterade Jesus vad dessa två personer var för några. En var farisé, sa han, och en var skatteindrivare. Folket gick närmare. Det här måste vi höra hur det slutar. En farisé. Folket hade en hatkärlek till de här religiösa ledarna. Fariséerna, de försökte leva efter Gamla testamentets lagar in i minsta detalj. De kunde alla bud och de kunde alla förbud också. Närmare bestämt 613 stycken, och som om inte det var nog så hade de lagt till flera nya bud. Så de hade liksom kompletterat lagen med flera nya regler.
Det blev väldigt svårt att hålla reda på allt detta, och det gjorde det svårt och väldigt pressat att vara människa. Och den andra då, skatteindrivaren. Ja, den skatteindrivaren hade ena benet bland det judiska folket och det andra i det romerska riket. Och de utnyttjade ofta den här positionen för att tjäna pengar. Och många av dem hade gjort en snabb ekonomisk karriär genom att utnyttja sitt eget folk. Och skatteindrivarna, det var nog de värsta och mest hatade utav alla. En farisé och en skatteindrivare. Folket ville höra mer. Och så berättar Jesus. Farisén ansträckte på sig och bad: tack gode Gud för att jag inte är som de andra. Rövare, skurkar, folk som ligger runt. Och Gud förbjude den där skatteindrivaren där borta. Och jag fastar 2 dagar i veckan. Och folket som lyssnade, ja, de log. De visste att 4 fastetillfällen per år, det fanns uppskrivet i lagen. Men den här farisén fastade 2 dagar i veckan. En mycket överlåten farisé. Han måste stå nära Gud. Och dessutom skötte han skatten exemplariskt, fortsatte Jesus. Farisén bad högt i sin bön: jag betalar 1/10 på allt jag tjänar. Skatteindrivaren däremot hukade sig i skuggan, sa Jesus, gömde ansiktet i händerna och vågade inte ens titta upp. Sen slog skatteindrivaren händerna mot bröstet så här. Då var han förkrossad, tänkte människorna som lyssnade. Varför det? Jo, bibelkommentarerna, de berättar nämligen att begreppet för den här rörelsen att slå sina händer mot bröstet, det finns bara på 1 ställe till i Nya Testamentet. Och det är hos dem som såg Jesus dö på korset. Jesus fortsatte: vet ni vad han sa då? Folket skakade på huvudet. Jo, skatteindrivaren sa: Gud, förbarma dig. Förlåt mina synder. Och inför dem som trodde sig vara bättre än alla andra så avslutade Jesus den här liknelsen genom att säga: det kan jag säga, nu använder jag en översättning från The Message. Det kan jag säga att skatteindrivaren stod på bättre fot med Gud än den andra när de gick hem igen. Går man runt med näsan i vädret så trillar man förr eller senare pladask. Men om man inte vill vara för mer än den man är, då blir man mer än man var. Och det står inte i texten, men vi kan ana oss fram till hur folket reagerade. Gruppen som då ansåg sig vara bättre än alla andra, de stirrade nog ilsket på Jesus och liksom knöt handen i vrede. Andra log och kände att det är nog inte så långt till Gud i alla fall. Och vad är det som Jesus säger till oss idag i den här liknelsen? Den som gjort allting rätt blev den som inte nådde Gud. Hur är det ens möjligt? Farisén, han börjar ju bra i sin bön. Precis så som många av oss har lärt oss att be, så började han med att tacka Gud. Och det där har vi hört förut. Börja med att tacka Gud. Bra start. Men vad hände sen? Jo, farisén bad för sig själv, står det. Och i kärnbibeln kan man läsa om sig själv och till sig själv inom parentes. Han har skapat en egen bubbla här. Och innehållet i bönen, det kommer att handla om mig och mitt. Och ju mer han bad så fastnar han i sin egen värld och allt gott han gjorde. Han tackar
tackade inte för att han hade möjligheten att göra gott, utan han liksom klappar sig själv på axeln för att riktigt känna att han är en förträfflig person. Och sen börjar han tänka på andra. Men han bad inte i nöd för andra, utan han tackade Gud för att han inte var lika usel och ynklig som de andra. Och innan han sa amen så tittade han där i det där mörka hörnet där skatteindrivaren var. Och det var inga vackra tankar som passerade hos farisén när han såg skatteindrivaren. Han är inte som jag. Han är en av de andra. Vad har han ens i templet att göra? Jesu liknelser är oftast berättade på ett tillspetsat och överdrivet sätt för att göra poängen tydlig. Det är den berättarstilen som liknelserna har. Och därför blir det tydligt vad farisens problematik var. Och den problematiken stöter vi även på 2021. Individen är viktigare än någonsin. Och det egna varumärket putsas det allt för intensivt på. Och det som den här självsäkra farisén hamnar i är den synd som förmodligen är den vanligaste. Kyrkofader Augustinus beskrev synden som att vara inkrökt i sig själv. En utmärkt definition av synd. Och så lätt att falla i den fällan. Jag sköter mitt, gör det bra dessutom. Kyrkan, staden och världen skulle må bra av fler som jag. Och vår verklighet är inte lika tillspetsad som i liknelsen. Men hur toleranta är vi inför det som inte faller in i våra kyrkors vardag? Den där farisén kanske dyker upp lite lättare än vad vi vill erkänna. Jesus ansåg i alla fall att det fanns anledning att varna för de här tendenserna och gjorde farisén till en av huvudkaraktärerna i sin berättelse. Och du och jag, vi får fundera på om den här självsäkra farisén hälsar på i våra sammanhang ibland. Och hur vi själva relaterar till den tendensen som farisén hade där i templet. Och den andra huvudpersonen hittar vi i skuggorna. Kanske bakom en pelare där i templet. Skatteindrivaren visste mycket väl hur andra såg på honom. Men trots att han levde utanför templets puls och verksamhet så ville han söka Guds hjärta och Guds närhet. Och fick Guds närhet. Och skillnaden mellan farisén och skatteindrivaren, det är ju precis allt egentligen. Men vad är den avgörande skillnaden? Varför säger Jesus att det var skatteindrivaren som, vad läste vi, gick hem rättfärdig snarare än den andra? Jesus uttrycker det så här: ty den som upphöjer sig ska bli förödmjukad. Men den som ödmjukar sig ska bli upphöjd. Farisén gjorde rätt i allt. Han var brinnande. Engagerad. Han var överlåten. Ni känner igen orden. Och det är något som vi eftersträvar och någonting som vi behöver. Så lyssna nu. Visa inte ut farisén utan eftertanke. Men när överlåtelsen och engagemanget blir inkrökt i sig själv, då får vi något
som drar oss bort ifrån Gud. Högmod, stolthet, överlägsenhet. Och även om det bara sker i våra tysta tankar, så är det något Jesus vill att vi är vaksamma över och gör upp med. Att det är skatteindrivaren som visar vägen till Gud, det säger något om Gud. Skatteindrivaren hade förstått Guds helighet och visste att han inte var tillräckligt, att han själv alltså inte var tillräckligt god för att vara värd Guds närhet. Men hans ödmjukhet och insikt om sitt eget inre, det gjorde att Jesus satte honom som exempel på en som var rättfärdig inför Gud. Guds närhet kan bara landa i det som är äkta, i det osminkade och i det uppriktiga. Skatteindrivarens ödmjukhet och förkrosselse, det är landningsbanan för Gud där han kan möta oss. Så låt oss vara vaksamma på de här attityderna från farisén och istället söka oss till skatteindrivarens ödmjukhet, som Jesus uttrycker det. Det var han som gick hem rättfärdig, snarare än den andra. Ty den som upphöjer sig ska bli förödmjukad, men den som ödmjukar sig ska bli upphöjd. Du omsluter mig. Be tillsammans. Jesus Kristus, tack för att dina liknelser visar oss vem Gud är. Fortsätt lära oss att Gud ser till det äkta och oförställda. Lär oss att det som verkar så bra i våra ögon inte är det som Gud ser.
Tack för att du har gjort att vägen till dig går genom ödmjukhet och det äkta inre livet. Och jag ber att alla tendenser som vi har från den här farisén inte får ta mer utrymme i våra liv. Låt oss aldrig se på en medmänniska med de ögonen. Hindra varje tanke som gör att vi faller in i självgodhet. Befria oss från att vara inkrökt i oss själva. Och öppna upp våra hjärtan till dig och din verklighet. Så nu kommer vi till dig. Och vi står bredvid skatteindrivaren. Och där får vi möta dig. Och bli mer än vad vi var. Tack Jesus för att den som ödmjukar sig ska bli upphöjd. I Jesu namn. Amen. Tack Erik. Jag önskar oss alla välsignelse över resten av den här dagen. Och gå i ödmjukhet i Jesu närhet. Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och giva oss frid. I Guds Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.